Det här är en induktionsvärmare. Nu ska jag visa hur man smider en spik med hjälp av induktionsvärmaren. Det går väldigt fort att värma här i. Sen hamrar vi i luftdammaren. Sen finlirar på städet. Sådär. Nu är spetsen gjord så långt. Okej. Sådär, då har vi gjort spetsen på spiken. Nu ska vi göra själva huvudet också. Sådär. Och då är spiken färdig. No.